Välkommen till del 10 här nu då. Och då är det så att vi har ju gått in på det här med seriekrets. Vi kollade ju på en seriekrets i del 9 här, hur vi kunde räkna ut spänningen. Delspänningen alltså, den totala spänningen. Vi visste också att spänningen delar sig alltid. Och vi visste ju att strömmen däremot, den var konstant hela tiden, va? Och så visste vi också hur vi kunde räkna ut delresistanterna, va? Och delmotstånden, delresistansen och den totala resistansen också, va? Och så lärde vi oss också hur man kunde räkna ut den totala effekten och deleffekterna också, hur vi gjorde. Och då använde vi både Ohms triangel gjorde vi ju, och vi använde också effekttriangeln. De här två verktygen, de underlättar ju väldigt mycket för oss när vi ska räkna. Och jag tänkte nu att vi skulle gå in lite och titta på det här arbetssättet vi har. Och gå och titta på exempel 1. Och förklara lite det här exemplet 1. Hur man egentligen, varför det blir som det blir. Så det blir ju en liten repetition av det som vi har gått igenom ifrån del 9. Men ni som hade svårt för del 9, för er så kanske ni kommer förstå den här del 10 betydligt lättare när det handlar om seriekrets. Och vi kommer ju fortsätta framåt hela tiden så där som vi gör i kronologisk ordning. Vi börjar ju från början i den här broschyren, så har vi alltid gått framåt. Och nu är vi alltså på kapitel 3, va? Kirchhoffs andra lag, och då ska vi titta på exempel 1 här, va? Då har vi en seriekrets framför oss här, va? Och den seriekretsen, den är ju, det som vi ser på seriekretsen, det är ju att den har ett motstånd R1 här då, som är 10 ohm. Vi har ett R2 också som ligger på 15 ohm. Och sen har vi ett R3 som ligger på 20 ohm. Och det är de här tre motstånderna, de här tre resistanserna som vi har. Och då står det här ju på exempel 1 här, va? Beräkna strömmen är 3 ampere. Och så står det beräkna, va? Totala spänningarna, totala resistansen och totala effekten. Ja, som sagt var, vi känner ju bara till här nu effekterna. Eller vad säger jag? Delresistanserna, R1, R2, R3. Och strömmen som är 3 ampere, va? Och då tänkte jag gå igenom den här nu, för att nu när ni ser alla svar och sånt så kanske det kommer upp massor med frågor. Varför blir det som det blir ändå? Jag tycker ju att det här verkar väldigt logiskt, men ibland så kan det vara så att det finns ju många som inte tycker att det låter väldigt logiskt. Så att vi går igenom den ändå och försöker nysta ut ifall det är några knutar på vägen här, va? Vi börjar med den första punkten här, va. Det står beräkna totala spänningarna. Okej. Då vet vi ju utan att börja räkna här nu att vi måste ju ha tre spänningsfall, va, eftersom vi har ju tre belastningar, va. De här R1, R2, R3, va. Och då gör vi ju så här att vi tar ju fram våran Ohms triangel. Nu är det ju så här, bara för att jag använder Ohms triangel så är det ju ingenting som är hugget i sten att man inte får använda cirkeln. Utan cirkeln fungerar ju otroligt bra. Jag tycker ju den är ju jättebra. Men jag använder ju bara den här triangeln bara för att göra det så lätt som möjligt. Men ni har ju precis samma former som finns i cirkeln också. När vi tittar här nu då. På första punkten här, de totala spänningarna. Och då är det ju så att det frågas ju efter spänningarna. Och så fort det frågas efter spänningar eller spänning, då vet vi att det handlar om volt, va? Och då vet vi att benämningen är U. Och för att få ut U så måste vi alltså hålla för U i triangeln, va? Och då ser vi här när vi håller för U i triangeln att helt plötsligt så ser vi att I multiplicerat med R, va? Och då gör vi så, då ställer vi upp det så att U är lika med I multiplicerat med R. Det betyder alltså att den första delspänningen som vi måste räkna ut här, det blir alltså U1, va?
Och vi räknar ju ut de här delspänningarna, de här tre stycken, bara för att sen kunna räkna ut den totala spänningen. Så att då sätter vi igång här nu på en gång. Och då skriver vi här nu då. U1 är lika med, ja vad är I? Jo, som vi såg här nu så är ju I 3 ampere va? Det betyder alltså att 3 multiplicerat med den första resistorn här va? Är ju, det första motståndet är ju 10 va? Så det blir alltså 3 multiplicerat med 10. Och 3 multiplicerat med 10, det vet vi ju direkt i ren huvudräkning att det måste ju bli 30 volt va? Och det blir det ju. Och U1 som vi kallar den för blir alltså 30 volt. Då vet vi att vi har ett spänningsfall över den första motståndet där. R1 som är ett spänningsfall på 30 volt. Okej. Då gör vi så här sen. Då tar vi nästa och riktar in oss på nästa motstånd R2 här va. Och försöker räkna ut spänningsfallet där också va. Och då lägger vi upp det som vanligt va. U är lika med I multiplicerat med R. Vår välkända formel. Och vi håller för alltså handen på U här va. Och då ser vi här I multiplicerat med R. Vi börjar ju nästan att kunna de här formlerna utan till. Men det är alltid bra att vad heter det, ta fram handen ändå. Så att det inte blir några fel på vägen. Och då har vi alltså U2 som är lika med, ja, hur mycket hade vi på strömmen? Vi hade väl 3 ampere va? Och vi visste ju att strömmen är likadan överallt, så det betyder alltså att den är ju 3 ampere här också va. Så 3 multiplicerat med motståndet som är va. Och då blir det alltså 3 multiplicerat med 15. Då får vi alltså ett U2 som ligger på 45 volt. Okej, då har vi alltså räknat ut U1, U2. Nu har vi U3 kvar att räkna ut. Och då gör vi likadant igen. Håll för handen i pyramiden där, i Ohms pyramid. På U1 där va. Och så ser vi ju där att det blir I multiplicerat med R va. Och då skriver vi det här va. U3 är lika med alltså 3 multiplicerat i 20. Och då ser vi här alltså att U3 måste då bli 60 volt. Därför 3 multiplicerat med 20 blir ju 60. Och nu har vi ju alla delspänningar här. Och när vi har alla delspänningarna då vet vi ju att vi kan ju sätta ihop dem på en gång. Så då får vi ut den totala spänningen. Men då kanske det är någon som säger så här. Men varför gjorde vi det på det här sättet? Vi kunde räkna ut den totala spänningen på en gång. Ja, det kunde vi faktiskt göra innan vi började att räkna delspänningarna. Eftersom vi visste ju om alla resistanser som vi hade, va? Alla motstånd. Så vet vi ju att då sätter vi ihop dem. Ja, då får vi den totala resistansen. Och har vi då den totala strömmen. Så kan man alltså räkna ut den totala spänningen va? Genom att man tar 3, alltså I multiplicerat i R va? 3 ampere multiplicerat i den totala resistansen som blir alltså då 45. 3 multiplicerat med 45 och då får man alltså ut den totala spänningen. Så det finns ju olika sätt som man kan göra det här på. Vi gjorde det på det här sättet då. Vi räknade först delspänningarna och det gjorde jag bara för att tjata hela tiden. För att visa hur man gör. Och det är ju jättebra ifall vi lär oss att göra och räkna i olika steg. Men hur som helst, vi tar väl och räknar ut det här, den totala U då. Och då gör vi så att U är lika med U1 plus U2 plus U3 va, som vi hade här va. Vi hade ju 3 stycken delspänningar va. Och då vet vi alltså att den första var 30 volt, eller hur? Det var ju ett spänningsfall på 30 volt på U1 va.
plus 45 som var ett spänningsfall på det andra motståndet, plus det tredje motståndet som hade ett spänningsfall på 60, va? Och då ser vi här nu att vi får precis samma tal som om vi hade räknat ut från början. Vad då ifrån början, kanske ni undrar? Jo, om vi hade gjort som vi sa ifrån början här, att möjligheten att vi hade räknat ihop alla delresistanser till exempel. Vi satt ihop alla delresistanser och fick den totala resistansen på 45. Och sen att vi hade 3 ampere, va, i att det är lika med 3 ampere. Då vet vi ju att om vi nu skulle göra så att vi multiplicerar R, alltså 45 gånger, alltså med 3, alltså i med 3, 45 multiplicerat med 3, då får vi alltså 135 på en gång, va? Det var ju precis det vi fick nu efter alla de här delmomenten. Och det som är bra, som vi gjorde nu när vi gjorde med alla dessa delmoment, det är att när man gör det så här specifikt så kan man alltid gå in sen för att räkna ut hur mycket varje belastning till exempel drar i effekt. För det är ju svårt om du räknar ut den totala kretsen. Då får du bara ut det som är i den totala kretsen. Men om man ska gå in mera på varje enskild sak och räkna ut, så är det väldigt bra att man gör det på det här sättet som vi har räknat ut med de här delmomenten som vi gjorde. Att vi räknade ut delspänningarna. För nu vet vi ju hur mycket spänning det går över varje belastning. Som underlättar ju ifall vi ska räkna ut mera specifika saker. Men som sagt, det är bra att kunna räkna på olika sätt. Och det kommer ni märka också, att med tiden så träning ger färdighet. Men vi gör så här. Vi fortsätter nu vidare här. Och då tänkte jag så här att då kan vi ju fortsätta på där vi avslutar. Till exempel att vi har ju stått och pratat om så mycket om det här med totala resistansen. Då gör vi så, bara tjat. Men det är repetition i kunskapens moder. Då gör vi så att då räknar vi ihop den totala resistansen genom att ta R1 plus R2 plus R3. Och R1, det var ju 10, va? Plus R2 som var 15 plus R3 som är 20. Och då fick vi alltså ett totalt R som blir alltså 45 ohm. Så att det vi har fått reda på nu, det är att vi har nu den totala spänningen, vi har delspänningarna och vi har också resistanserna. Delresistanserna och den totala resistansen. Så det enda som saknar nu, som vi har kvar, det är egentligen att räkna ut i så fall deleffekterna och den totala effekten. Och det är det här som är mycket intressant, eftersom det är ju en ekonomisk fråga många gånger, det här med hur mycket en sak drar. Och för att kunna veta det så är det ju det här att man måste ha reda på hur mycket effekt drar en sak för att kunna räkna ut hur mycket det kommer kosta att ha den här saken. Men det blir det till nästa del som vi kommer gå igenom, det här med effekterna. Och då kommer vi fortsätta också vidare och gå in sen på övningsuppgifterna som jag hoppas att ni har gjort då till dess. Tack!